Alright. Yes, sir. Plattformen är lite bra. Hey!
España. Eller vill du sitta? Hej, snabb liten notering här. Verkar det som att de glömde slå på mikrofonen för cruisen här. Så jag slänger bara in lite musik i bakgrunden så det låter lite finare. Ja, hoppas det blir bra crew. Thank you.
Hejsan. Våran stream för dagen är slut. Hej då.